man får diabetes är det väldigt lätt att känna sig ensam. Det gjorde i alla fall jag då jag fick den. Det jag gjorde, det var att försöka hitta andra som satt i samma båt som jag. Diabetesbåten. Är man fler som ror i båten, då tänker jag att då skulle det i alla fall gå lättare. Nu var det inte så lätt att hitta så många med diabetes. Jag kände bara farsan som hade det. Så det var han jag fick ringa helt enkelt. Och det gick ju bra det också. Man fick ju lära sig steg för steg och dag för dag. Men det jag tänkte mest på, det var ju också mina tre yngre bröder. Tänk om de får diabetes. Eller andra barn som får diabetes. Vilket helvete för dem. Hur gör de? Hur räknar de kolhydrater? Hur gör de när de ska idrotta? Det är helt hopplöst. Så ganska snart efter att jag hade fått diabetes, då började jag att samla in pengar till barn med diabetes genom att sälja en ful och ganska snygg rosa mössa som jag hade då jag åkte skidor när jag var liten. Så de första åren då gick ju pengarna till barndiabetesforskningen från den här rosa mössan. Sen så var jag ute på ganska mycket läger, skidläger, både som ledare och som aktiv. Och då tänkte jag ju att varför kan man inte starta ett eget läger? Där barn får liksom bli sedda, få röra sig, ha roligt, träffa andra som sitter i samma båt. Och kan jag hjälpa ett barn, då skulle det vara en seger om vi ska översätta det till längdskidor. Och då blev det ju starten på Sockertoppen 2011. Det kom 11 barn och det var så mäktigt. Och jag tänkte att det här måste vi fortsätta att göra. Och tänk alla snälla människor som hjälper till. Alla volontärer. Det samlas ju en hel grupp. Att arrangera ett diabetesläger, det är inte som att anordna ett skidläger. Här krävs det väldigt mycket backup. Både från läkare, diabetessköterskor, nattpersonal. Man måste kolla kosten lite extra. Ja, det var ett rejält pådrag. Och det var det som var roligt. Men det har också varit jäkligt tufft att försöka få den här båten att gå runt efter det här. För det är svårt att finansiera ett diabetesläger. Det krävs mycket sponsorer, vilket jag har haft turen att kunna ta med mig från min längdskidåkning, som har hjälpt till med det här. Alla mössor som har sålts. Men att finansiera ett diabetesläger, det är fan inte lätt. Det har varit kniven på strupen i alla år. Därför var det ju extra roligt, galet, att jag fick ett besök i Östersund i år. Då jag tilldelades The Maximus Prize av självaste och mäktigaste Kristina Stenbeck. Och Henrik som sitter bakom kameran där, han var med och filmade så det såg ut så här då de kuppade mig, de rackarna. We've been waiting 3 months for you to come in. Surprise! Yeah. 3 months we've been waiting to tell you something. I'm Christina. Okay. And this is the jury. The Maximus Priset. Och du har vunnit! Yeah! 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 Amazing. So, 2019, for your energy, your inspiration, your role modeling, your performance, and your ability to get young people and parents behind Taekwon. And you live by something that we admire, which is nothing is impossible. Congratulations. Grattis. 1,5 miljon svenska kronor. Nej, ni skämtar. 3 månader har vi väntat på det här. Uh-huh. Och Frida visar! Och du får 1,5 miljon svenska kronor för att skala upp Sockertoppen och allt du gör så himla bra. Oh, och vi åkte upp till flygplatsen och allting från hela Sverige. Ja. Vi var här i det här konferensrummet. Här i 2 timmar. Och ni höll på med alla dina utrustning och läget. Och hämta en stav. Och... Vi har liksom bokat lunch och vi har väntat här i helt tystnad.
Levan. Hur känns det? Vill du bara berätta för alla? Vi väntar på dig som kan berätta. Allas Instagram väntar på dig. Hashtag Maximus Pride. Tänk när vi står där på galan, Robin, jag och Sofia visste ju, men vi kunde inte säga någonting. Det var Robin, nu kommer få veta snart. Men vi vill alla se Norman. Ja. Han får ligga där. Ja, vi ligger där. Vi ska hålla tal till honom. Det blir för att han ställer sig. Ja, men Frida, jag tänkte så här. Det är så... Misstänkte du någonting? Men Frida, när fick du veta? Nej, men jag tänkte så här. Frida... Det är konstigt att hon ringer och avbryter mig mitt i ett träningspass och att jag kommer till ett konferensrum. Men du misstänkte ingenting? Nej. Vi säger det. Maybe he thinks she's having an affair. Like maybe he thinks that. We were like super suspicious. Like no, om hon hade, vi visste inte om hon hade varit konstig hela jul. Hon har vetat hela december. Vad gör du då? Hon har varit så arg. Hon har varit mäktigt att ni kommer till fina Östersund. Vi vill liksom utomhus också. Vi har inte varit utomhus. Men framförallt mycket roligare. Då får ni vara med på eftermiddagspasset. Vi ska försöka lösa det. Nu hade jag inte så mycket att välja på. Så att, du får byta om du vill. Och sen ska du följa med. Ja, men nu ska vi äta lunch. Du får då. Och Ralf har koll så att han kommer köra eftermiddagspasset. Nej. Här är mest så din mamma vet att du har vunnit. Och vi har det hemma. Och vi vet att Frida kommer att ta hand om det. Kanske inte gör det. Men det här är flower power. Planted, så det kommer att liksom gå bort nästa dag. Ja. Kolla med här. Du är inte låg nu. Jag är typ på väg att bli låg också. Nej. Fyra timmar träning. Fyra timmar träning. Fast vi måste säga att du var... Alltså, du var så, alltså det var så mycket röster så många gånger. Jag har fått, det är sjukt många som skriver till mig. Vi fick flera hundra och du var så övernominerad. Än en juryn sa att det var en vinnare. Ja, vi var helt med. Och vi var ändå, hur många kvinnor var vi i juryn? Många nu. En från New York, en från Nent, oss. Mischa Vesén som presenterade Elin och alla bara såhär, det finns bara en vinnare. Det finns en vinnare. Som kan vinnare. Verkligen ta det här 500 000 och skala upp sin verksamhet. Ja, för det är ju det vi sliter här just nu. Och det är det vi vill höra på lunchen. Ja. Ja. Det är sjukt. Crazy woman coming to my town. you're like staring at me like yes. What the fuck gör du här? Liksom? Ja, men kände igen mig utanför dagen, för det du utan kom ju. Ja, men jag tänkte knacka på. Frida är ju inte här nu. Vi har inte tid att gå in i någon konferens. Vi ska ju äta lunch och ska träna och ska göra det och vi ska göra det och så öppnar ingen. Det går jag väl. Och jag ser bara så du var på väg iväg? Ja, jag var iväg. Nej. Jag fick inte säga varför. Anti-climax. Ja, hallå. Ja, hallå. Hej, är du ute och skidor? Ja. Jaha, går det bra? Ja. Ja, vänta. Kommer Robin här? Jag har vunnit pris. Va? Ja. Va? Vad säger du? Har du vunnit pris? Ja. Jaha, och? Jag har fått besök av ett gäng brudar från Stockholm. Nej. Jo. Vad är det för pris, Robin? Maximum price. Nej! Jo. Det är jättemycket pengar. 500 000 kronor. Nej, Robin! Åh, herregud vad jag blir glad! Du förtjänar det. Du har kämpat, Robin! Jag har alltid gått om det här. Alla gått nu. Men man vet inte om mamma. Åh, oh, jag är så bra, Robin! Jag är så bra! Åh, vad roligt! Jag är inte så glad. Det. Jo, det är så mycket du fattar inte. Ja. Jag har inte gått fjäll. Jag tar in den här fjällusten och älskar det här. Ja, det låter bra. Nu ska jag åka med kläder på det bara hela dagen. Ja, det får du göra. Ja, jag önskar jag vore bättre att säga här. Ja. Ja. Ha det så bra, hälsa och tackar dem så mycket såklart. Ja, det ska jag göra. De hälsar också. Hej, hej. Ja, vad bra. Ja, vad roligt. Vad jätteroligt. Ja. Bra. Bra. Hej, hej. Hej. She's so cute.
Ja, jag vet att jag ser ut som en 70-årig gammal gubbe där jag grinar. Men stort, stort tack, Kristina Stenbäck och hela din jury för The Maximus Prize. Och inte minst alla er som har nominerat mig. Ni är fantastiska. Men ni ska veta en sak. Det här, det är ingen one-man show. Det här är ett stort, stort team som skapar Sockertoppen. Allt ifrån ledare, volontärer, inte minst Frida. Utan Frida skulle det inte bli något läger. Men alla ni som stöttat på något vis, sponsorer, köpt mössor eller whatever. Det är ni tillsammans med fantastiska barn och deras föräldrar som hittar in till oss på Sockertoppen. Det är fantastiskt. Så stort, stort tack till er. Och nu är det ju svåra tider ute också. Vi har inte ställt in Sockertoppen, men vi har ställt om Sockertoppen 2020 till virtuella läger. Och det sätter lite press på oss igen. Man får lära sig nya saker. Men det utvecklas vi av. Och det kommer bli väldigt bra. Men ni ska veta en sak. De här pengarna, de kommer göra jättestor skillnad för Sockertoppens fortsatta utveckling. Så stort, stort tack!